Nu ska vi köra en liten minivideo, en miniskola om ni så vill, hur man gör pasta. Det här receptet är ju vad jag tycker om att göra när jag gör pappardelle, linguine, spaghetti, tagliatelle till exempel. Det här receptet specifikt gör så att vi får en liten hårdare pasta, mer tuggmotstånd när vi har kokat det. Och såklart så funkar inte det här till alla sorter. Jag hade använt det här receptet till ravioli till exempel, där vill ha en mjukare pastadeg, mer böjbar och mer lekfull än vad detta är. Receptet på den här degen kommer komma här nedan, men vad vi har i är 100 gram ägg, helägg, och 100 gram äggulor. Vi har salt och vi har vetemjöl. Vetemjölet jag använder idag kommer från Ramlösa kvarn, och jag använder deras vanliga vetemjöl till den här degen för att det innehåller det har ett högt gluteninnehåll. Det tillsammans med mycket äggulor gör att du får en hårdare deg som gör att du får en tuggigare pasta. Avsluta med lite olivolja och vatten för att mjuka upp den. Och det är mer bara som jag gör i slutet för att kunna se hur hård degen blir, om den blir för hård eller för mjuk. Alla ägg är ju olika stora, så att vi kör och testar. Gör ett litet hål i din mjölhög med dina ägg. Sakta så slår vi sönder äggulorna och betar in lite mjöl i taget. Det tar sån tid att få in och mata äggulan liksom. Kom på hit med en handled och det här är färdigt. De är redo att användas nu. Bara torka rent bänken. Nu börjar kavla ut dem och sen kör vi dem i pastamaskinen. Då rullar vi ut degen. Du kan använda en kavel, vinflaska, vällingflaska, använd vad du vill. Jag gillar dessutom handtag, de är störiga, de konstiga gammaldags. Så vad du gör är att kavla ut så avlångt som möjligt. Så att du håller på att vända degen och så, utan kavla jämnt. Jämna tag. Där ungefär. Kan göra hela för hand. Jag kommer med min maskin. Det är enklast.
Vill man ha andra pastasorter så finns det ju tillsatser man kan köpa till sin maskin. Min har ju tagliatelle och linguini. Om man inte vill skära för hand, det är enklast med maskin. Men det är kärlek med hand. Degen. Gärna insidan. Sen skär vi det. Lättast när ni ska göra det här är att skära bort alla ojämnheter. Spara dem, slå upp dem till en deg igen. Använd dem på nytt. Inget konstigt. Skär bort ojämna kanter. Sen har en jämn och fin deg. Bestäm hur bred du vill ha din pasta. Vi kör ungefär 2 centimeter. Färdigt för kokning. Mjöl upp dem lite ifall du vill torka dem lite innan kokning. Men här har ni annars. Enkel, simpel, snabb pastadeg. Testa den. Tack för att du tittade. Vi ses nästa gång.